församlingen. Och de här veckorna, september och oktober, så går vi igenom en predikoserie som heter Välja att leva helt. Och det vill vi ju. Vi vill ju leva ett helt liv. En liv som är uppfylld, som är bra. Och vi använder de salig prisningar av Jesu bergspredikan i Matteus 5. Och den första söndag så pratade vi om välja verkligheten. Fattiga i anden, för de tillhör himmelrike, var det. Och att du behöver Gud. Den andra söndag så pratade vi om välja hoppet. Och det var det saliga de som sörjer, för de ska bli tröstade. Och idag kommer vi till Matteus 5, vers 5. Saliga är de ödmjuka, för de ska ärva jorden. Eller en annan översättning säger, lyckliga är de ödmjuka, för hela världen tillhör dem. Ödmjuka, ödmjukhet. Det var ju någonting som jag predikade om för 2 veckor och pratade lite mer. Vad är ödmjukhet? Det här att vara fattiga i anden. Nu är det faktiskt så här att i den här versen, när man läser det grekiska, så står det faktiskt inte det här ordet som de mesta bibelöversättare översätter med ödmjuk. Och går man faktiskt och läser på andra språk så står det inte ödmjuk. Men det står som den 1917 översättning översatt, saktmodiga. Saliga är de saktmodiga, ty de skola besitta jorden. Det är ganska bra att läsa ibland olika översättningar. Och vad är saktmodiga? Eller hur? Det är inte till alla nysvenskar så som jag. Det är inte ett ord som man använder dagligen. Åh, vad härligt saktmodiga du är idag. Men det är ett bra ord, för det beskriver jag faktiskt i sig själv vad det betyder, eller hur? Man lärde sig i skolan. Det är ett ord som består av 2 ord, sagt och modig. Nej, men är det inte motsatser? Sagt och modig. Det är lite grann när man tänker att vara sakta, det är kanske lite blyg och lite försiktigt och lite tystare. Och att vara modig, det är man på gång, eller hur? Hur kan det vara ihop och ge oss ett ord? Går man tillbaka till den romerska och grekiska tiden så hittar man det ordet mest. Nu hittar jag svenska ordet. Jag hittar inte svenska ordet. Men en hingst, precis. En vild hingst. När man tämjer en vild hingst. Det säger man att den här hingsten är saktmodig. Det betyder styrka under kontroll. Wow. Fattar ni vad det betyder? Det betyder att hingsten är fortfarande så stark och kraftig. Men nu är den sakta också. För den har tämjats. Whatever. Och vet ni, har man det i tanke att läsa ordet saliga de saktmodiga? Det blir det plötsligt lite lättare att förstå vad det betyder. Och där märker man också, det är inte så lätt att vara detta i våran samhälle. För det är inte så modernt idag att vara saktmodig, eller hur? Idag när man ska presenteras och vara topp hela tiden. Och vara ödmjuk och saktmodig, det lär man sig inte i dagis och skolan. Men det är någonting jätteviktigt, för saktmodig, det betyder att någon var där och hjälpte den här hingsten att bli tam. Och så är det också med oss det här. Att vi har någon som hjälper oss att kontrollera våra styrka. Att ha kontroll, kontrollerat styrka, styrka under kontroll. Och om detta kommer jag att predika idag.
Att vi måste släppa taget och låta Gud göra vad han vill. Det är inte vi längre, det är Gud. Och idag så säger vi att den här nyckeln som Jesus ger oss i Matteus 5:5 för att öppna ett helt liv. Ja, nu måste man bara kunna öppna den. Det är att välja överlåtelse. För det är det. Att vara saktmodig. Överlåta dig till någon annan. Överlåtelse. Det är nästa ord som vi inte använder varje dag i vårt liv. Ja, vad härligt, idag överlåter jag dig, min man, mat och allt möjligt annat också. Gör vi också inte. Eller hur? Överlåtelse är en begrepp till som är lite omodernt idag. Men det är jätteviktigt. För vill du ha ett liv med Gud så går det inte annat än att överlåta dig till Gud. Hur gör vi det? Behöver ni hjälp för att göra det? Och jag tänkte, jag tack Tobbe för din vittnesbörd. Det var jag nästan hela min predikan. Underbart. Det är härligt när Gud leder. Det första strategi som jag kan dela med er, hur ni kan öva er att överlåta er till Gud, det är utse Jesus till chef i ditt liv. Eller hur? Utse Jesus till chef i ditt liv. Ah, inte lätt. För idag är vårt samhälle, det skryter sig att alla är så självbestämt. Det här vi är så stolta över, att äntligen har vi kommit till en tid i historien att vi är självbestämt och ingen härskar över oss. Och nu ska vi säga att Gud, Jesus ska vara min chef. Jag vill bestämma själv. Jag vill bestämma om min utbildning och min jobb. Och idag kan man vara vem du vill och du kan bli vad du vill. Och din klädstil och din livsfilosofi, och du får älska vem du vill. Och du kan idag även bestämma vilken skön du kan vara eller inte vara. Förstår du idag vilken självbestämdhet vi har och hur stolt vi är över det? Och nu ska någon annan bestämma över mig. Nej, tack. För han kan ju kanske komma med förslag som jag tycker är lite obekvämt. Okej, Gud, vi kan säga så här. Du kan skicka dina agendapunkter till mig per mail. Och så kan jag tänka över om jag kan diskutera det med dig eller inte. Det är lite så en relation vill vi ha med Gud. Inte för direkt. Men vi vill ge honom ändå lite chans att prata och tala med oss, för vi vill ju vara goda kristen, eller hur? Så det är okej, han kan försöka. Vet ni, när vi har barnvakt, vi har ju 3, hur ska man säga, energifyllda, stråliga, övermodiga döttrar. Och det är inte så lätt att hitta barnvakt för 3 barn. Inte så lätt, men vi har en som ställer upp. Vi har en lånemormor. Och ni vet, jag gör det verkligen. Det gör jag varje gång. Kanske på grund av att jag har lite tyska gener. Att varje gång innan jag lämnar lägenheten så ropar jag dem alla 3 till mig. Ställer dem upp på en rad. Ögonkontakt. Jätteviktigt. Och så frågar jag, vem är chefen nu när jag går? Jag gör det, Maggan. Och vad svarar de? Maggan! Ja. Och jag är glad att de har fattat. Det betyder inte att de gör allt så bra efteråt. Men varför gör jag det? Jag gör det för jag vill etablera i dem en medvetenhet. Att det är inte de längre som kommer att bestämma hur showen ska vara den här kvällen. Och att jag som mamma har överlämnat dem nu till en högre makt. Och den heter Maggan. Och det funkar ganska bra. Hoppas jag. Nu vågar hon inte säga någonting annat.
Men hon är inte helt slut när jag kommer tillbaka. Och hon kommer tillbaka, så det betyder att det funkar någonstans. Funkar det, eller hur? Och det tänker jag att så ska vi faktiskt göra med vår egen liv också. Överlåta oss medveten till vår högre makt Jesus. Och det är inte någonting som bara händer så där. Det är någonting som vi måste göra gång om gång. Vem leder mitt liv? Vem är chefen i mitt liv, i ditt liv? Vem har kontroll? Vem tar beslut? Vem ger riktningen? Job, i boken Job, kapitel 22, vers 21 står det: sluta upp att gräla på Gud, ge honom rätt, så ska du äntligen få frid. Hans välbehag ska omsluta dig om du bara medger att du har fel. Wow, vem vill ha äntligen frid och välbehag? Det är någonting. Ja, hur får vi det? Vad står där? Sluta upp att gräla på Gud och ge honom rätt. Wow, det är inte så lätt. Vi vill ha frid, vi vill ha välbehag. Men kan vi sluta att gräla på Gud? Du vet, jag har ju massa med saker som jag kan gräla på Gud. Kanske ni inte, för ni är mer perfekta än jag. Men jag tänker ibland, Gud, jag är inte säker att du gjorde ett bra jobb när du skapade mig. Jag är lite för kort för min vikt, tycker jag. Eller? Man kan vara för kort eller för gänglig eller för tjock eller för mager eller för högljud eller för tyst och blyg. Eller vi kan vara, varför har jag inte de talanger eller den här anlag och varför fick jag de föräldrar och varför har jag gift mig med henne där? Eller det är alla möjliga saker kan vi gnälla och grälla på Gud och säga: åh, Gud, varför har du skapat mig precis som jag är? Men Gud har skapat dig och mig helt unik. Och han är så glad att du finns. Och det står i psalm 139, 14-16. Det är en underbar psalm. Om du är ner, om du har låg självkänsla, läs den här psalmen. Tack för att du skapade mig så unik och så underbar. Det är fascinerande att bara tänka på det. Allt du gör är fantastiskt. Det har jag verkligen fått erfara. Du var där när mina ben formades i det tysta. När de fogades samman i min mors liv. Du såg mig innan jag föddes och planerade varje dag i mitt liv. Innan någon av dem började. Jag varje dag skrivs ner i din bok. Fattar du att det finns en bok i himlen som heter Maria Ernvik? Och alla dina dagar har skrivits ner det redan. Du är så unik att Gud har planerat dig med ett mål i tanke. Och det är ditt liv. Och tänker ni inte att det kanske är bättre att leva det här livet med dem som har skrivit ditt liv ner redan. För han vet ju redan vad kommer. Det är ju mycket enklare. Du vet, vi sjunger med våra barn nattsången. Och ibland så säger jag, Eloise speciellt, det är hennes favoritsång innan vi går. Båten! Mamma, båten! Vilken sång är det? Min båt är så liten, men havet så stor. Hur är texten? Men Jesus har gripit min hand. När Jesus styr båten, då går det så bra. På vägen till himmelens land. Drömset, sovgott. Ja. Och vi tänker kanske att den sången är lite naiv. Det är alltså tö. Men vad underbart att barnen förstår att om de håller Guds hand, om han styr, då går det bra. Det står inte att det går perfekt. Men det betyder att han är med i storm och han är med genom eld. Han är där. Och det tycker jag att vi ska försöka att verkligen fatta
fattade. Och vi kan göra en liten hur säger man? Pretend game. Vad är det? Låtsas. Att låtsas. Det kommer. Ja. Att låtsas. Stäng era ögon nu. Och tänk nu att ni har en helt nytt bil. Är det en favoritbil? Vad är det? En Mesh eller en Porsche eller en whatsoever. Okay. Det är ert bil. Men ni får inte köra i den. Ni ger den här nyckeln nu till eran fru eller till eran son som har precis gjort körkort. Och ni måste sitta i baksätet. Och nu bara gasa dem på. Hur känns det? Skrämmande, eller hur? Ja. Och då tänker ni, åh nej, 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 sakta, sakta, sväng lite så där, sväng lite så där. Och ibland kan ni tänka mig att ni även står upp och försöka ta styrhjulen från baksätet. Ni kan öppna ögon nu. Det var bara en dröm. Ni kör redan helt normalt Volvo 1975. Ja. Men så gör vi ibland med Gud. Gud har styr, hur säger man, hjul. Han kör. Och så sitter vi på baksätet och säger lite saktare där. Eller kan vi inte svänga vänster lite mer? Eller gud, oh, det är så skönt där, kan vi inte stoppa? Eller, åh, jag känner en genväg, gud. Kan vi inte hoppa över den här biten? Eller låt oss gömma och köra lite tunnel istället. Det känns ibland så att vi låter Jesus vara chef i vårt liv, men ändå vill vi bestämma lite mer vad vi ska göra. Ni vet ju, jag kommer från Österrike och Österrike har gjort saker för den här världen. Jag säger inte allt, men Wolfgang Amadeus Mozart och Johann Strauss. Och han gav världen en dans som heter vals. Och så är det i Österrike jätteviktigt på ett bröllop att brudparet dansar en vals. Så var det också 1998, den 4 april, när Kalle och jag gifte oss. Och man skulle tänka att vi är inte helt omusikaliskt, men det gick inte alls att dansa valsen. Jag tror inte att vi ens kommer till slutet till den här dansen. Vi avbröt i mitten och alla bara skrattade. För vi hade ett problem. När man dansar vals så är det faktiskt så att en leda och en följa. Och på den dansen är det fortfarande så romantiskt gammaldags att mannen ska leda och kvinnan ska följa. Och det hade jag lite svårt med. Så det gick inte alls. Ja. Och jag måste erkänna att förra året när min syster gifte sig så hade hon faktiskt en danslärare dagen innan som ska ge hela familjen en snabbkurs på vals. Vi var lite bättre, eller hur? Lite bättre, men vi skrattade ändå mycket. Och går du faktiskt till en dansskolan så kommer alla danslärare komma säga att det är det största problem. Att alla vill leda eller ingen leder alls. Och tänk på det. Det sitter så mänskligt i oss, eller hur? Det har vi Jesus. Han kan vara chef i ditt liv och vi har det svårt att låta honom leda. Han som har sagt, jag är livets bröd, du ska aldrig hungra. Jag är världens ljus, ingen vandring i mörkret längre i ditt liv. Jag är dörren, din väg till frälsning. Jag är den gode herden. Jag tar hand om dig, även ge mitt liv för dig. Jag är uppståndelse och livet, ingen död längre för dig, men evigt liv. Jag är vägen, sanningen och livet. Jag ger dig den här visheten helt gratis. Jag är vinstocken och du är grenarna. Du kommer att bära frukt och kan skörda välsignelse. Tänk, det är Jesu job description. Och hans CV, allt som han kan. Och ändå har vi det svårt att ge honom jobbet. Wow. Psalm 37, vers 5. Överlåt
allt du gör åt Herren och bekymra dig inte om framtiden. Lita på honom, för han ska hjälpa dig. Och det är det, att lita på honom. Jag tror det är det som gör det svårt för oss. Vi har det svårt att lita. Och det fanns kanske människor som har sårat dig. Och som du litade på, men de gjorde så fel mot dig. Och därför är det så svårt att lita på någon i framtiden. Men Jesus, han är annorlunda. Han är Gud. Du kan lita på honom. Lita på honom. Fatta mod. Vara saktmodig. Lita på honom. Släpp taget och låt Gud ta över. Så det var det första princip som ska hjälpa oss att överlåta oss till Jesus. Andra principen, eller strategi kan man säga, det är upprätthåll Guds ord som auktoritet i ditt liv. Ni vet, jag försökte lite att ha mina punkter med Y. Så det blir lite konstigt, men jag tycker det är så härligt när det funkar. Upprätthåll Guds ord som auktoritet i ditt liv. Vi lever ju i en värld med oerhört informationsflöde, eller hur? Och inte allt som vi googlar eller hittar kommer från källor som är förtroende. Eller bygger på sanningen och fakta. Men hur många av oss blir inte berörd av någonting som vi läser? Eller vi blir osäkra av någonting vi läser? Eller vi läser någonting på nätet. Vi vet inte faktiskt var den kommer ifrån, men det gör någonting med oss. Om vi vet att Bibeln ska vara vår grundautoritet för mitt liv, så blir det mycket, mycket lättare att navigera genom allt information och kunskap som flödar osensurerat kring runt vår värld idag. Ta Bibeln som den auktoritet som håller. Jag berättar en liten historia. Min bror Martin och jag, vi sjöng en gång i en liten kör. Och vi var på konserttur. Säger man konserttur? På en underbar ö i den indiska oceanen. Den heter Reunion. Det är inte illa om man har en konserttur på en sån ö, kan jag säga. Vi hade 18 konsert i 14 dagar, så vi hade lite att göra. Ja, men vad underbart. Vi hade ändå tid för havet och för vulkan och för alla möjliga saker. Mm. Och Reunion, den är känd för kring hela ön, kring runt hela ön, typ 150-200 meter in i havet, så finns det en korallrev. Ja. Och det ser man med sina ögon faktiskt. Du ser hur havet är ganska still. Och plötsligt finns det ett korallrev. Och där kommer de här mäktiga vågor och de brytas där. Ser man så, hoppningsvis. Ja. Mäktig, man hörs även. De är så stor. Och när vi var där på stranden, så bara sa en av de ledare, bara var försiktigt, stanna mer i den här områden. Men han sa inte mer. Men den här mannen kände inte min bror. Min moster och min morbror är här idag. De känner min bror Martin. Och de kan tänka sig vilken väg den historia kommer att ta nu. För min bror Martin, han tänkte, visst kan jag gå dit. Så han gick. Och vi märkte ingenting. Men när det var dags för att fika typ en timme senare eller någonting, så märkte lilla syster Rut, Martin är inte här. Var är Martin? Och jag bara sa det till vår körledare och vår turistguide där. Min bror Martin är inte här. Och de blev gripen av panik. Och jag tänkte bara, men han är inte här. Och de började springa runt och även ringde, säger man, Coast Guard. Kustvakning. Kustbevakningen. Och jag tänkte, men de känner inte min bror, det kan inte vara så farligt.
Du vet, han hade 7 hål i sitt barndom i huvudet och alla de här sakerna. Men efter en ganska lång tid så fattade vi och såg honom hur han försökte komma in igen från den korallrev tillbaka till det stilla vattnet. Och det gick inte. För vågorna var så stark. Så de var tvungna faktiskt att hjälpa honom in. Och det var han, du vet, så hade, hur ser man, skärt sig överallt och så där. Och så började de att vara så arg på honom på franska. Vi förstod ju ingenting. Men de förklarade oss och visade oss en jättestor skylt som stod där. Att det är förbjudet att gå över det här korallrev. För att ta vågorna med dig så kommer du igen till ett stillhav. Och där väntar typ 1000 hajar på sin middag. Och det stod på den här skylten som vi kunde inte läsa för det var på franska. Tänk på det! Och nu vet ni varför kanske den här ön Réunion är inte så berömd än systerön Mauritius. Som är mer en turistön. För Réunion, den är också känd som hajön. I Indiska Pacific där. Så där stod den här skylten och efter det såg vi den skylt överallt. Hela ön, kring runt, alla strand hade samma skylt och nu visste vi vad det var. Så varför var den här skylten där? För att ta bort våran glädje och att vi hade det roligt? Nej, skylten var ju där för vad? För att skydda oss. Ja, nu kan vi ju reagera lite annorlunda på den här skylten. Ja, nu har jag ingen bibel här, men tänk att det här bibeln. Ja, den här skylten där, det kan jag säga, den är bara dumt. Jag gör vad som helst vad jag vill. Så jag avvisar eller jag förkastar helt enkelt vad den här skylten säger, för den är bara dumt. Eller hur kan jag också reagera när jag ser så en skylt? Jag kan säga, detta skylt, det är föråldrat, utgångna, omodernt. Det var för ett annat århundrade, en annan tid, en annan kultur. Den gäller inte för mig idag. Känner ni de reaktioner? Eller en annan reaktion. Vi säger, den här skylten menar egentligen inte på riktigt vad det säger. När den säger gå inte över denna linjen så är det bara din interpretation. Jag kan interpretera det som jag vill. Så jag läser gå inte över den här linjen så interpreterar jag varsågod. Gå över den här linjen. Det är upp till oss hur man interpreterar det. Eller vi säger nej men Gud vill att jag har det roligt. Och därför gäller det här helt enkelt inte för min livssituation precis nu. Men för dig är det kanske jättebra. För det passar din livssituation, men inte min. Så gör vi det ibland, eller hur? Med Bibeln. Så hör vi det ibland från andra. Men Bibeln, den är fullt upp med hjälp och med vägvisning, också med regler som ska skydda oss, ska hjälpa oss. Och vi tycker ibland, nej men det är inte för mig. Eller jag interpreterar det annorlunda, eller det passar inte precis nu, det är lite omodernt. Men den kärleksfulla himmelska fadern, den gav oss Bibeln som en auktoritet för vårt liv. För han visste att vi behöver det. Och vi säger ibland, nej, vi behöver ingen auktoritet över oss. Nej, tack. Vi ska inte bli påverkade av någonting annat. Vi tjänar ingen. Men det var redan Bob Dylan i 80-talet som sjöng You gotta serve somebody.
You either serve the devil or you serve the Lord, but you are serving somebody. Han sjöng den här sången, du måste tjäna någon. Du tjänar antingen djävulen eller Gud. But ditt liv, men ditt liv tjänar någon. Och så är det idag. Jag måste säga till dig, du är påverkad. Det finns en auktoritet över ditt liv som är där. Det finns det här att vi är kontrollerade av så massor med saker i vårt samhälle. Livsstil ska passa in i vårt moderna samhälle. Och hur vi ser ut eller hur vi bor och dekorerar, det ska spegla vår planbok. Och kläder ska vara i färg av säsongen. Och bil och mobiltelefoner, de behöver uppdaterandes så att vi passar in. Och barnen, de behöver ett visst märke att inte bli mobbad. Och kroppen ska vara en speciell storlek för att vara vacker och sexy. Och manlig är man bara med en sixpack. Det finns någon som har auktoritet över oss. Vi lever i ett samhälle som bestämmer mycket. Vi är kanske kontrollerad av åsikter andra har om mig. Eller hur jag ska vara, bete mig. Kanske mina föräldrar, kanske min partner. Vi är kanske kontrollerade av emotioner, sår, ångest, misstro. Att inte kan förlåta. Vi kanske blir offret av missbruk. Och det har så en tungt vikt över vårt liv. Att den bestämmer hur jag tänker över mig själv. Det präglar oss. Vi är även kontrollerade av våra egna begär. Lust, aptit, tvångsbeteende, missbruk. Och ibland är det bara min ego som bestämmer över mig och är min auktoritet i livet. Alla av oss har någonting som bestämmer över oss. Gud gav oss i Bibeln en bra vers. Det är andra Timoteusbrevet 3, 16 och 17. Hela skriften är inspirerad av Gud och kan användas då man undervisar om det som är sant och avslöjar det som är falskt. Den korrigerar oss och hjälper oss att leva som Gud vill så att den som tillhör honom blir väl rustad för sin uppgift att göra gott mot andra. Det är auktoritet som Bibeln kan ha över ditt liv, om du tillåter det. Den ska lära oss vad är sant, ska avslöja vad är falskt och fel i vårt liv, ska korrigera oss, ska hjälpa oss att leva som Gud vill. Och fattar ni, det står hela skriften, inte bara Nya testamentet eller bara Jesu ord. Guds ord är pålitligt. Men hur snabbt förändrar sig åsikter och riktlinjer i vårt samhälle? Det går jättesnabbt. Ni som är mammor i de sista 50 år kanske. Bara det är lite lustigt. Nej. Bebisen måste sova på magen. Det var Socialstyrelsen en gång, eller hur? Och 5 år senare, nej, det är helt fel. Det måste ligga på sidan. Och så köpte man sidor, kuddor, att bebisen ska ligga på sidan. Och bara 5 år senare, nej, det måste ligga på ryggen. Ja, kommer ni ihåg det? Bara det här. Det är ju idag med allt som uppfinnas och allt som hände. Du vet, forskningen och allt upptäcker nya saker hela tiden. Så snabbt man ger ut en faktabok så snabbt är den också föråldrad. Du köper en dator idag och imorgon finns det redan den som är bättre. Det är hela tiden. Vi jagar bara efter det, att vara uppdaterat. Men Guds ord är auktoritet. Den är detsamma som den var igår, så är det idag och så kommer det att vara. Det är bra att veta det. Det förändrar sig inte. Den bibelvers som du har lärt dig 1935 i söndagsskolan är fortfarande densamma idag. Är det inte skönt? Man kan känna sig lite lugnt. Någonting som stannar, som jag kan lita på. Psalm 19, 8-12.
Där står det, Guds lagar är fullkomliga. De skyddar oss, gör oss visa och ger oss glädje och ljus. Guds lagar är rena, eviga och rättvisa. De kan inte ens jämföras med guld. De är sötare än honungen som droppar från vaxkakan. De varnar oss för det onda och ger framgång åt dem som lyder dem. Wow! Vi måste lära oss att se det som någonting positivt faktiskt i vårt liv. Fattar vi om att om vi bygger på Guds ord så bygger vi på någonting som inte förändras och någonting som håller genom stormar, jordskalv och eld. Det är Guds ord. Psalm 119, 43-45. Må jag aldrig glömma dina ord, till dem sätter jag mitt hopp. Därför ska jag fortsätta att alltid lyda dig. Det kommer att göra mig fri. Att lyda Gud kommer att göra dig fri. Och vers 49-50. Glöm aldrig dina löften till mig, din tjänare. För de är mitt enda hopp. De ger mig styrka mitt i lidande. Det ger mig nya krafter och ger mig liv. Gud vill ge oss styrka, kraft, glädje, hopp, frihet. När vi lyder honom. När vi lyder Guds ord. Kan vi det? Kan vi verkligen lyda Guds ord? Det är inte så lätt. Nu har vi pratat om att bli överlåten till Gud. Det betyder att först utse Jesus till chef i vårt liv. Andra, att upprätthålla Guds ord som auktoritet i ditt liv. Men Gud, han är smart. Han visste att vi kan det inte ensamt. Därför är nummer tre att bli uppfylld av den helige ande. Om du läser i Bibeln så har vi Filippa 4:6 och där står det, oroa er inte för någonting. Ja, det är lättare sagt än att göra, eller hur? Vi ska inte oroa oss för någonting. Det finns massor med oro. Massor med frågetecken i vårt liv. Eller där står det, gör allt utan att klaga och diskutera. Det är rätt mänskligt att klaga och diskutera. Eller hur? Och där står det, gör allt utan. Kan vi det? Det står i Bibeln. Så om Rut säger det är auktoritet i vårt liv, då ska vi göra det. Och en tredje. Du ska älska alla dina medmänniskor, även dina fiender. Det är svårt, eller hur? Välkommen. Du sitter bredvid människor idag som har det också svårt att älska dig. För det är vi. Vi har det svårt. Och Gud, han visste ju att Bibeln är full med saker som jag vet det skulle vara bra om de gör det. Men jag förstår också att det blir svårt för dem. Att de är människor och de har inte tillräckligt med kraft att göra det. Därför ger jag dem vad? Den helige ande. Så han ger oss det här uppdraget att lyda mina ord. Men han förstår samtidigt. De behöver hjälp att göra det. Därför ger jag dem den helige ande. Hesekiel 36:27. Jag ska låta min ande komma in i er och göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Gud vill inte att du försöker faktiskt bara med din egen kraft. Att hålla alla löften, att hålla allt som han skriver. Att stressa dig, att känna dig liten. Han vill faktiskt att du gör det genom helige andes kraft. Och han har lovat dig att jag vill ge den helige ande till dig så att du kan göra det vad jag ber dig om. Och där är vi tillbaka det här med att bli uppfylld av den helige ande. Det är någonting som du kan faktiskt komma varje dag. Och öppna det här, hur säger man, vattenkran. Helig andekran och säger, Gud, idag behöver lite extra portion. Jag behöver extra hjälp idag. För jag vet att det blir, idag blir det lite jobbigt. Styrka mig, hjälp mig.
Ge mig den här kraften. Och vet ni, när vi kommer göra det mer och mer medveten, så kommer vi att plötsligt se att genom den helige andes kraft så förlorar andra saker lite grann sin glans eller sin prioritet. Och jag blir dragen närmare och närmare Gud och vad han vill i mitt liv och med mig. Och det kommer att ge mig styrka. Galata 3:3. Och det är så lustigt, du vet, Paulus. Ibland tänker jag Paulus måste ha varit en jätteintressant kille. För där skriver han, och det är nästan så att han är lite frustrerad med de människor. Och här säger han, har ni helt tappat förståndet? Guds ande gav ju det nya livet som en gåva. Varför vill ni då försöka vinna det genom mänskliga ansträngningar? Han tittade på dem och han såg hur de försöker och det funkar inte. Och han säger, har ni tappat förstånd? Det var ju inte så som det skulle vara. Ni behöver inte anstränga er själva. Ni får den helige ande. Det är typ samma sak. Tänk om vi alla sitter i en jättestor flygplan, typ A300 Airbus A380. 800 människor kan få ha plats i den. Den är jättestor. Och när vi alla är i luften så gör vi alla så här. Kan ni göra det? Ja, eller hur? Och så kommer flygvärdinnan. Nej, vad heter hon? Stewardess. Flyg, vad har jag det? Flygvärdinnan kommer och frågar. Kom on. Och hon frågar, vad gör ni? Och vi säger, vi hjälper piloten. Ingen av oss skulle göra det, eller hur? Men så gör vi ibland med Gud. Att vi är i en situation och vi försöker och vi gör själv. Och så säger vi ibland, Gud, vad är du? Jag har redan börjat. Men han behöver ju faktiskt inte att du börjar med saker. Han vill göra det med sin kraft genom dig. Det är inte du som måste sitta där. Men vi tänker ofta så här, att kanske den helige andes kraft räcker inte till. Eller kanske vi är lite rädda att Gud kommer för sent eller att det inte funkar. Det står i Filippa 4:13. Allt förmår jag i min egen kraft. Nej, allt förmår jag i min mans eller hustrus kraft. Nej. Allt förmår jag för jag har en så bra utbildning. Nej, allt förmår jag för jag har massor med pengar. Nej, allt förmår jag. Nästa bild, Tubbe. Eller finns det inte? Har jag missat den? Det har jag missat. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Och den kraft kommer när du blir uppfylld av den helige ande. Bli uppfylld av den helige ande. Sträcka dig efter det. Så, där hade vi tre strategier. Det första var, utse Jesus till chef. Det andra, upprätthåll Guds ord som auktoritet i ditt liv. Det tredje var, bli uppfylld med den helige ande för att få kraften. Och nu kommer vi till avslutningen. Nummer fyra. Upprätthåll Jesus som enda fokus i ditt liv. Upprätthåll Jesus som enda fokus i ditt liv. Hebreerbrevet 12, vers 2. Fäst blicken på honom, Jesus, som först fick oss att tro och sedan vill hjälpa oss att nå målet. Fattar ni att Jesus var med hela vägen? Först fick oss att tro på honom och så vill han fortsätta till vi kommer till mål. Men fäst dina blicken på Jesus. Ni kanske kan alla de här historien när Petrus var i båten med sina vänner, de andra lärjungar. Och så ser de Jesus som när han gick på vattnet. Det är en stark historia. Hur de ser de Jesus där, hur han gick på vatten. Och så spontant som Petrus är, klev han då över båtkanten och började gå på vattnet mot Jesus.
Och det funkade. Tänk, han var kanske totalt överraskad själv för att det funkade. Och det funkade bra tills han tittade på vad? De vågorna. Men han såg vågorna. Och så blev han rädd och började sjunka. Han slutade att titta på Jesus. Han såg vågorna. Han såg de problem. Och så gör vi det också ofta. Vi ser våra problem, vi ser våra svårigheter, vi ser våra sår, våra finanser, våra trasiga relationer. Och de växer så högt att de blir som en berg mellan oss och Jesus. Och vi ser inte Jesus längre. För han är någonstans gömt bakom alla de andra bitarna. Eller ibland tänker jag att det finns någonting som heter andlig ADHD. ADHD. Mm-hmm. En andlig ADHD. Att man blir lätt distraherad. Man försöker koncentrera sig på Gud och på Jesus. Men plötsligt händer det saker kring runt mig. Någon gör någonting. Någon säger någonting. Hon har gjort någonting och det distraherar mig så mycket att jag kan inte koncentrera mig längre på Jesus. Vet ni, det kan vara här i församlingen faktiskt. Ni kanske har upplevt det, att en kille framför er, kanske på en gudstjänst, lyfter sina händer när det är lovsång och viftar hela tiden så högt och så mycket att jag blir upprörd istället för att jag kan sjunga själv. Och så tänker jag på den här killen och jag tänker inte längre på Jesus. Eller samma lovsång kanske. Så sjunger vi en lite äldre sång och språket är lite mer ålderdomlig. Så jag kan inte hålla mig längre och tycka det är som en skämt. Istället för att jag känner att det fanns lovsång lång innan Hillsong. Och så blir vi så distraherade att vi inte tittar på Jesus. Men vi tittar på de bitarna kring runt. Och det irriterar oss. Och det säger jag, hej. Gudstjänsten är inte här för att den passar dig precis med allt som du vill ha. Gudstjänsten är här att vi fäster våra ögon på Jesus. Att vi lyfter upp Jesus. Att vi predikar Jesus. Att människor möter Jesus. Och om vi har dig i blicken, när vi har våra gemenskap, våra gudstjänster, våra lovsång, våra liv. Tänk hur det skulle få ändra allt vi gör. Ordspråksboken 4:25-26. Har vi det inte? Bra. Se rakt fram. Fäst blicken på det som ligger framför. Vaka över dina steg. Håll dig till den rätta vägen så kan du vara trygg. Sätt Gud först i allt du gör så kommer han att leda dig och ge dig framgång. Gud först. Jesus först. Om vi tar en exempel från båtnavigationen. Och nu pratar jag en som har inte mycket erfarenhet. Så jag vet att här måste jag vara nervös för så många av er har en egen båt. Ja, så ni kan. Men jag har lärt mig att långt innan GPS-systemet så var det polstjärnan som var det viktiga fokus för sjömän och navigation. Har jag rätt? Ja. Varför? En polstjärna är en stjärna som står rakt eller nästan rakt över någon av jordens geografiska poler. Och därför inte ser ut att röra sig på himlen, vilket i sin tur gör den till ett lämpligt hjälpmedel för stjärnnavigering. Och sjömän över hela jorden, de litade på den här stjärnan. Bara att ingen mål var där. Ser jag den här stjärnan, då kan jag räkna ut var jag befinner mig och vilken väg jag ska gå. Och så måste du tänka på Jesus. Att Jesus är din GPS. Tittar du på honom så vet du att du är på rätt väg.
så vet du att det kommer att gå bra. Jag kommer att nå målet framför mig. Och det är någonting att veta. Håll fast i det. Och vet du, det betyder också att det utesluter människor kring dig. De kan inte längre vara din fokus. För människor, de kan bekymra dig. De kan besvika dig. För de är bara människor. Var inte så stränga med dem hela tiden. De är människor, de ändrar sig. De kanske ändrar sina åsikter. Och det är mänskligt, det ligger i vår natur. Vi är inte Gud. Men Jesus är Gud. Ha honom som, vad var det punkten nu? Fokus i ditt liv. Och håller vi oss till de fyra strategier så kommer vi märka att det faktiskt funkar. Att jag kan släppa taget och välja överlåtelse. Jag kan göra det när jag utser Jesus till chef i mitt liv. När jag upprätthåller Guds ord som auktoritet för mitt liv. När jag blir uppfylld av den helige andes kraft. Och när jag upprätthåller Jesus som enda fokus i ditt liv. Gör jag det så är jag saktmodiga. Det har jag styrka under kontroll. Min styrka är under kontroll. Och vad är det Matteus 5:5 lovar oss? Lyckliga är de saktmodiga, för hela världen tillhör dem. Och det tycker jag är fantastiskt. Här pratar Jesus om överlåtelse. Och om vi tänker på överlåtelse så tänker vi måste ge upp allt. Men vad lovar Gud dig? Att hela världen tillhör dig. Det vill han ge till dig. Om du tar den beslutet att överlåta dig till Jesus. Låt oss be. Och stäng dina ögon. Och tänk. På vilken punkt i ditt liv står du nu? Och hur är det svårt att du kan dagligen överlåta dig till Gud? Och det vill jag be för. Jesus, jag tackar dig att du är med oss. Jag tackar dig att du har skapat oss. Du älskar oss. Du har skapat oss så unik och så underbart. Och du var där och du gav oss kraft för att tro på dig. Och du vill vara med oss till vi når målet. Och hela den här vägen, det förstår vi att vi behöver mer av dig. Och så vill jag be idag. För alla för oss att vi lär oss att dagligen överlåta oss till dig, Jesus. Vi vill verkligen säga, du är chef i vårt liv. Vi vill bygga vårt liv på ditt ord och säga vi tror på vad det står i Bibeln och det har auktoritet över mitt liv. Vi vill bli uppfylld med den heliga andes kraft för vi erkänner att vi har inte tillräcklig kraft för att leva livet. Och vi vill ha fokus på dig, Jesus. Hjälp oss att inte se alla de här sakerna kring vårt, hur det är. Men titta på dig, Jesus, så att vi kan gå en rakt väg. Gud, du känner alla som sitter här idag och vet vad de behöver speciellt. Och jag vill be en välsignelse över deras liv. En välsignelse och en bekännelse också inför dig vad de behöver. Att de vågar den här veckan börja leva med dig dagligen. Jag tackar dig att du har lovat oss så mycket. Att du vill ge oss så mycket. Börja med dig idag. I Jesu namn. Amen.